Jo, på Norrönskolan. Jag fattar inte vad hon tänkte om mig. Det roligaste är ju, när jag gick i fjärde året, då var det som med skolfotot. Vi var inte i hela klassen, var det de som tog kort skulle man göra på en mot en. Så, då fick man skolkatalog och så. Då kunde man beställa kort, hur man såg ut och muggar med sitt ansikte på. Och nu i år, då ska det inte bli någonting. De har redan tagit foton som vi gjorde. Men det ska inte bli. Vad fan tänker de mig, Norrskolan? Vad fan tänker de mig? Ja, de är så dumma. Det där är gott. Choklad. Mums, mums. Jag fattar inte vad jag måste tänka mig. Jag är bara riktigt dumt. Jag hoppas du ser på den här videon snus, Monica och Mikey. Mike. Specialskola, Nordskolan. De är olika.